Alright boys, om ni vill ha coins för att öppna packs eller uppgradera ert lag, då kan ni gå in på u7buy.com. Det är de absolut snabbaste, billigaste och mest pålitliga där ute. De har hundratals bra reviews, så om ni vill köpa någonting, använd koden SCORE för att spara 5%. Hallå allihopa och varmt välkomna till ny röm i kanal. Just nu har jag 300 000 på detta kontot. Och idag har det kommit något riktigt sjukt. Det här som ni ser är inte mitt main-konto. Det här är Sånt till Glory-kontot. Eller åtminstone kontot jag gjorde Sånt till Glory på förra året. Vi har medelikon och dubbeluppgradering 81+. Boys, jag vet att jag har sagt att jag inte ska göra fler ikonpaket på detta FIFA först det kommer ett spelval. Men sen, å andra sidan, detta är inte riktigt mitt main-konto. Så spelar det verkligen roll? Två sessions spelar 81+, tack. En board bara. Oh, Depay! 85 rated Depay. Det där kommer faktiskt hjälpa oss väldigt mycket med att göra den här specialen. För vi kommer göra den, okej? Okay? Vi kommer ha en chans om... Oh, en Perisic också. Anledningen till att göra detta i kompaketet på mitt andra konto är för att om vi packar några riktigt bra spelare här, då har vi en chans att göra starta serien med den spelaren. Som Sånt till Glory, fast med en ikon. Alltså, tänk att ha en typ en R9 eller Pelé eller någonting här och bara starta en Road to Glory. Det har varit så roligt. Så vi får se. Jag kommer göra den här ikonen speciellt. Alltså, förmodligen kommer vi inte få någon jättebra alls. Men vi kommer göra den ändå och... Vi får hoppas bara. Och det är faktiskt bytbart paket. André Silva åker in i laget. Och detta är det 86-rated lag vi avklarat. Det är så jobbigt att sitta och köpa en massa spel. Vi har två lag kvar nu. Vi är inte ens halv... Eller, jo, vi är literally halvvägs nu. Här har vi det. Okej, okay, det sista laget av en mid-ikon. Medeluppgradering ikon. Och det är inte ens ett spelval. Jag är inte smart nu alltså. I butiken har vi också lite paket som vi har fått från... Jag tror att alla dessa fyra är vad man... Alltså det är faktiskt fyra lag. Jag menar, ikonpaket brukar inte kräva fyra lag. Men alla är bytbara faktiskt. Jag vet inte om det är bra. Lite guldspelpaket elit kan vi ta först. För det är en 80+ gräns. Jag vet inte om det är bra att alla är bytbara. Men det är inte vanligt. Vi får en walkout till första. Vem är detta? Dybal 87 rated. Det kan vara ett bra eller ett dåligt tecken. Det är bra såklart för att det är en walkout. Men det kan vara också dåligt. Om vi tar ur all vår dåliga packlack. Nej, jag ska inte ens tänka så. Jag ska tänka, alltså, det är bra vibes. Det är bara bra vibes. Tumma upp denna videon och kommentera att jag kommer få någon sjukhus nu. Oh, en silverspelare. Det är faktiskt... När man får en silverspelare i ett guldpaket, då vet man att det inte är bra. Någon. En till silver. Jag vet faktiskt inte om... Jag tror att det är ganska dåligt. Jag tror att det är ganska dåligt att få en silverspelare. Okej, okay, vi gör så här. Jag har en idé nu. Det här kan vara faktiskt ganska smart. Medelkoppa. Åh, det ser så simpelt ut. Om jag faktiskt lyckas med detta, kommer detta vara bland de sjukaste i kompaxen jag någonsin öppnat. Jag har en vision, okej? Okay? Jag tänker så här att vi har ett tomt lag nu. Vi går in på koncept... På ikoner. Och sen så lägger vi in alla medelikoner jag vill ha. Såklart i konceptspelare. Har vi någon av dessa, då kommer vi se det direkt. Och det är babyikoner till och med. Pelé är högt ratad, svär. Ronaldinho hade varit så sjukt att få. Kaffe, jag tror att detta är medel också. Den jag allra helst skulle vilja ha en Eusebio. Jag vet att mitt version är typ hans sämsta version. Men det är Eusebio, alltså Cantona och Henry. Är det någon annan jag skulle vilja ha? Vieira jag vill inte riktigt ha Vieira. Maldini som sista spelare. Okej, okay. Så detta är laget. Jag tror att detta är de bästa ikonerna som man... Om jag inte glömt nu, så tror jag att detta är de bästa ikonerna man kan få. Vi kommer nu öppna detta paketet. Och jag kommer inte kolla vem vi får, okej? Okay? Jag kommer skicka in det direkt. Och sen ska vi gå ut. Och sen ska vi bara gå in på laget och se om vi har någon av de spelarna. Om det inte är någon spelare där som inte är koncept längre. Om vi packar någon av dem, då vet vi direkt. Men om det inte är någon av dem, då kan det vara kört. Okej, okay, jag kommer bara skippa direkt. För jag behöver inte ens veta vem det är. Jag tror att han är inne nu. Okej, okay, nu. Det här är sannings ögonblick. Det här kommer gå lik. Pack-animationen i detta spelet är så snabb. Det här kommer gå ännu snabbare. Vi kommer göra en ännu större reveal. Vi kommer gå in på första spel. Vi kommer gå in på målvakten. Och sen gå in på högerklicken. På denna spaket. Så kommer vi se liksom statsen. Vi går bara in på första spelaren. Det är inte Zidane. Okej. Okay. Jag vet inte vad, det här är så jag kom precis på denna metoden. Vi kommer gå till vänster, så jag tror att nästa spelare är Maldini. Okej, okay, det var Cantona. Cantona är det inte heller. Det är inte Maldini. Inte Eusebio. Det här är så konstigt, jag Cruyff. Hulit, Cafu, Ronaldinho, Ronaldo, Gary. Det är inte en av de bästa. Det är inte en av de bästa. Finns det någon annan det kan vara som faktiskt är bra? Jag menar, det finns inget annat sätt vi kan se det på just nu. Vi kommer bara gå in på klubben. Och sen kommer vi gå in på första spelaren. Nu.
Alltså det är faktiskt helt okej. Okay. Hur mycket kostar mid Ballack? Alltså det... Det är faktiskt helt okej. Okay. Alltså det är helt okej. Okay. Jag hade varit nöjd med det på main-kontot. Med 350 kronor, det känns ganska lite för Ballack. Jag hade lite glömt att han fanns faktiskt. Men vet du vad, det är ändå helt okej. Okay. Vi kan lika bra öppna den nästa generationsspelare också. Nu när vi ändå är i farten. Mbappé? Jag tror inte att det är någon bra. Jag tror att det är Bellingham. Jag vet att det är Bellingham faktiskt. Så denna klubben, hej, vill någon ha denna klubben? Jag kommer nog inte använda denna mycket mer. Vi är inne på ett annat konto nu, hos Dennis konto. Och vi har faktiskt en partypåse här. Hej, denna partypåsen har legat här i typ en vecka nu. Och jag har bara glömt att öppna den. Vi vill se om... Oh, det kan vara någon riktigt bra. Foden! No way, Phil Foden. Vänta, han är jätte... Eller? Han är väl jätte... 88 rated. Jo, det där är bra. Det där är riktigt, riktigt bra. Det där är svinbra faktiskt. Ej. Så vi är tillbaka med main-konto. Jag vet, vi hoppar jättemycket mellan olika dimensioner nu. Men jag har gjort några dubbeluppgradering 81+. Vi får se, om vi får bra saker i detta så... Alltså, jag har redan lovat er boys. Jag har lovat er att jag inte ska göra ett ikonpaket. Och jag har precis gjort det. Jag tar tillbaka så här. Vi kan åtminstone köra några dubbeluppgraderingar 81+. Egentligen borde jag spara en del sådana här till Team of the Year. Men ni ser, alltså om man får en Ødegaard nu. I och för sig, Ødegaard kanske får en Team of the Year, man vet ju aldrig. Den 15:e mannen, bra bakom Marlos också. Nice, riktigt bra första paket, verkligen. Andra paketet nu, en walkout, Dybala igen. Messi, Ronaldo, okej, okay, inte ens en board. Men sista då, kom igen. Snälla, en board. Yes, en board. Bra. 83 rated Jesus. Okej, vi kör två stycken till. En till dubbeluppgradering 81+. Någon bra? Snälla. Jag kommer fortfarande hålla kvar på min andra paketfästning. Jag tror inte att det är så smart att öppna dem än. Så vi kommer bara köra dessa. Ni kommer ihåg att jag har gjort det andra år. Där jag har sparat en massa paket i Team of the Year. Alltså det är över 100 paket. Vilket inte ens är jättemycket. Men det är faktiskt på den tiden. På min tid. Så var det faktiskt en del paket. För det var en del weekly man behövde spela rivals och sådär. Och det här är Kostic. Men jag tror att jag kommer försöka göra något liknande i år också. Bara spara en massa paket. Snälla, var inte obitbar Kostic. Det är inte roligt när det är bra, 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 bra. Sista paket nu. Kan vi avsluta med något riktigt bra? Snälla! Dubbelgruppledning. 81+. Mkhitaryan. Det var länge sedan jag såg honom faktiskt. Okej, vi är nu inne på Isaks konto. Vi har switchat... Vi har försvittat lite för mycket. Det här är sista kontot vi är inne på idag. I och med att jag inte gör ett ikonpaket på mitt main-konto, så tänker jag att vi kan öppna ett ikonpaket på Isaks konto istället. Isak my man ställer upp och han är tillbaka med sitt gamla lag. Vi kommer göra ett roulette-paket, för det är det Isak vill göra. Så jag tycker bara att vi sätter igång direkt. Jag kommer kolla bort, båda våra paket kommer vara roulette-paket. Vilket, jag vet inte om det är så bra egentligen. Vi skippar paket och skickar in honom i klubben. Okej, nu kör vi. Denna gången, jag har tänkt ganska mycket på ikonroulettes. Det vanliga är att man går via länder, men jag tror att positioner är lite najsare. Så idag kommer vi faktiskt göra det. Vi kommer börja med målvakt. Så om vi har en ikonmålvakt så här så kommer han ploppa upp. Och det har vi inte. Högerytterback, jag tror att vi har han här italienaren. Det är inte han dock. Högerback har vi italienaren igen, det är inte han dock. Mittback, vi har Maldini här, för det är medelikon såklart. Så Maldini är inte vänster mitt här, han är faktiskt mittback. Men det är inte någon mittback på hela spelet, okej. Okay. Vänsterback. Inte Zanetti heller. Jag tror inte att det finns någon vänsterback. Nej, det gör det inte. CDM. Kanté, legend. Så jag menar, kan det vara han? Nej, okej. Okay. Högermitt, vi har Beckham. Jag tror inte att det finns någon annan högermitt. Det finns högerytter, men inte högermitts. Det är inte någon högermitt. CM, vi har Vieira. Vi har... Hullit. Okej, okay, vi kör. Det är inte CM, okej. Vänstermitt, ja, det kommer inte vara vänster. Det är inte Perez, okej. Det finns en del, nej det finns knappt någon bra cam i medelikoner. Det kan vara en cam, vi har ganska, alltså vi har Zidane som bästa cam. Jag tror att vi har Seedorf, nej Seedorf är centermitt också. Typ är Ronaldinho, snälla var inte det. Jag vill bara inte att det är cam, var centerforward istället. Aldrig livet. Aldrig, nej vi fick inte. Vi fick inte, det ska jag. Skojsigt. 73 avslut. Boys, gå in och följ Isak på Instagram, snälla gör det för min skull, för hans skull, för
Turen då att vi inte kollar på det, för jag hade inte velat se Portugal och sen se Cam. Boys, det var alltid för dagens video. Kommentera om ni gjorde detta i kompaketet. Och förresten, när det kom ut sån här i kompaket och bara partypaus och allt sånt här, ni är mycket välkomna att bara skicka in en invite på mig eller bara skriva på DM samma kväll som det kom ut. Men det är sagt, vi ses imorgon för det är daily uploads. Prenumerera för det, så får ni ha en sett bra Europa. Och hej då.